belong to you. I belong to you. Do just what you want. You're the one I trust. And I'll always be around when I need some loving, baby. No one else. Yeah. Let you down. Välkomna, välkomna damer och herrar. Och då är den sne också. Vad kul, vi ska ha det jättekul. Så, jag kan börja med att säga att vi nog inte ska kolla på mitt ansikte. Jag tog brun utan sol igår och jag inser nu att jag kan ju inte det egentligen, va? Alltså, det går inte så bra för mig när jag ska göra det. Så att vi tänker bort mitt ansikte för en sekund, bara en sekund. Idag är i alla fall lördag. Som ni har sett så har jag vaknat och jag har gjort i ordning lite frukost. Jag gjorde ju äggröra med lite bröd, skinka, tomat som ni såg. Svingott. Jag har dock fått mig en liten tankeställare när det gäller min äggröra. För jag la upp en story igår på min frukost, vilket också var en äggröra. Och jag har ju då insett att jag kan ju inte göra äggröra, för alltså det blir liksom ingen röra. Min äggröra blir alltså svintorr, men det funkar ändå. Alltså jag tycker typ att det är gott, så att såhär, ja, skitsamma. Men senare ikväll så är det dags för tjejmiddag. Jag, Anna och Emilia ska i alla fall träffas hemma hos Emilia. Vi ska göra löjromspizza. Nej, men det är det bästa jag vet. Om ni inte har testat det, snälla testa. Alltså att göra hemmagjord löjromspizza, det är fan godare. Så testa att göra det hemma, snälla, det är det bästa jag vet. Ja, så det är det helt enkelt. En hederlig, grym lördagsvlogg ska jag spela in idag, skitkul ju. Vad bra, vad bra, vad bra. Nu hade jag i alla fall tänkt att flika in med ett litet, oj, med ett litet samarbete med Hold It. Ni vet Hold It, jag älskar skiten. Mobilskal har de. Alltså massor av mobilskal, alla färger. De har stickers, typ såna här, som man då liksom sätter på sitt datafodral, sitt mobilskal. Och jag tycker faktiskt att de här matchar ganska så väldigt bra. Så jag tycker att vi sätter på de här stickersen på mitt mobilskal. Oj, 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 hörni. Ser ni hur enkelt det här var och hur mycket snyggare det blev? Då ska vi se vad det är i det här paketet då. Nej, det här är den finaste gula färgen som jag någonsin har sett. Och då tycker jag inte ens om gult. Vad är det här för genier? Ja, så tack så mycket Hold It för att ni finns. För att ni räddar våra mobiler med snygga och skyddande skal. Älskar er. Ja, nu tycker jag att vi fortsätter med resten av vloggen. Nej, men se där då, då har vi hamnat i mitt vardagsrum. Jag hade i alla fall tänkt att kolla på någonting, såklart. Jag har ju precis kollat klart på den här serien på Netflix. Vad fan heter den? Vad bra, Hanna. Jag får lägga in en bild här typ, för att ja, jag kommer inte ihåg vad den heter. Jag har i alla fall precis kollat klart på den. Skulle jag rekommendera den? Alltså, typ inte alltså. Men om det är så som det var för mig, att jag verkligen inte hade någonting att kolla på, alltså jag hade ingenting, då skulle jag rekommendera er att kolla på den. Men om du istället har en serie att kolla på och annat att göra, så hade jag inte lagt av tid för att kolla på den här serien. För att det tycker jag fan inte att det är värt. Men nu hade jag i alla fall tänkt att kolla på, kan ni gissa? Solsidan. Jag är ju då besatt och jag har kollat om alla säsonger typ 3 gånger. Alltså jag vet liksom vad som kommer i ett avsnitt. Bara jag ser liksom vilken säsong och vilket avsnitt det är, då vet jag vad som kommer i det avsnittet. Nu har klockan blivit 16:56.
Och det som jag har gjort sen vi sågs, det är att jag har legat i min säng. Och sen så har jag också legat i min säng, alltså. Det är det enda jag har gjort. Jag har faktiskt också duschat, tvättat mitt hår. Jag använde en hårinpackning, tror jag det är. Ja, silverhårinpackning liksom, ifrån Björn Axén. Jag diggar verkligen alla hårprodukter som kommer ifrån Björn Axén. Så ifall ni vill ha bra hårprodukter så skulle jag rekommendera Björn Axén, för att mitt hår känns jättelent. Alltså jättelent efter varje gång jag använt deras hårprodukter. Så där har ni ett tips. Men nu hade jag i alla fall tänkt att sminka mig, och då måste jag ge tips. Det här är min favorit foundation ifrån Lumene. Kan vi snälla fokusera? Där har vi den. Alltså den här lilla, den är så bra så jag kan liksom inte ens, ord kan liksom inte ens beskriva. Den är riktigt, riktigt, riktigt bra. Jaha, då ska vi se. Jag är lyckad idag. Idag är en lycklig dag. Nej, då tappar vi först mobilen och sen tappar vi sminket. Allt smink. Åh. Jo, min fot. Jo. Jag typ klar med mitt smink. Men jag hade tänkt att visa er hur jag gör mina läppar. Jag använder i alla fall 3 produkter. Här har vi dem. Vem är jag? Jag använder i alla fall 3 produkter. Här har vi dem. Så först är det ett contour stick ifrån Milk. Och det är det här som jag använder, alltså i mitt ansikte. Nu är det de som mixar det här, va? Sen använder jag i alla fall en läpppenna från Kaja i färgen Bryce. Och sen så brukar jag bara toppa allting med ett läppglans. Det här kommer ifrån Clarins. Och det jag gör är att jag doppar den här i. Så där. Och sen så bara outlinar jag mina läppar med mitt contour stick. Så enkelt är det liksom. Så där. Sen så går jag in med läpppennan och egentligen bara drar den här på exakt samma ställen som jag drog med den här borsten med contoursticket på. Alltså jag drar alltså läpppennan på exakt samma ställe. Sist men inte minst så tar jag lite läppglans och bara drar på hela läpparna. Och sen så är jag faktiskt klar. Så där. Då var jag klar med mitt smink. Nu hade jag faktiskt tänkt att locka mitt hår. Och då drar vi fram den här som är typ 18 år gammal. Nej men det kan jag ju inte säga. Jag är ju 18 år gammal. Den här kanske är, vadå, typ 10 år gammal. Alltså jag använder ju aldrig den här. För att jag helt enkelt aldrig lockar mitt hår. Men jag tänker att det kan vara lite trevligt. Inte vet jag. Så får vi se ifall det blir för jävligt eller inte. Här har vi kvällens outfit. Jag har ett svart linne. Det här kommer ifrån Gina. Skitsnyggt så här virkat med en liten krage. Sen så har jag en kofta. Också svart. Den kommer ifrån typ Nelly, tror jag. Ja, Nelly. Till detta så har jag ett par svarta, långa, raka jeans. Och de kommer ifrån Naked. Sen har jag lite smycken också. Wow, jag har verkligen aldrig visat mina smycken. Vem är jag nu? Wow. Det här halsbandet kommer ifrån Naked. Sen har jag också guldiga örhängen. Och de här kommer också ifrån Naked. Wow. Vad rolig jag är. Jag är skitrolig. Men ja, här kanske ni ser kläderna lite bättre. Nej. Det gjorde man inte. Men ja, ni fattar liksom. Det är svart linne, det är en kofta och det är ett par svarta byxor. Bättre än så kan det ju inte bli. Nu har i alla fall klockan blivit 17:50 och jag ska snart, som tur är, bli körd av min älskade mamma. Hon ska köra mig till Anna och därifrån ska vi åka tillsammans till Emilia och ha den mysigaste
alla kvällen man kan ha. Vad säger ni om det? Ha? Vad säger ni om det? Och då kollar vi skalet. Hur bra matchar skalet? Alltså det här är så fint och det är det här jag älskar. Men jag brukar ju oftast typ bara ha helt svart. Eller svart och vitt, svart och grått. Det är bara sån jag är, okej? Men då är det ju perfekt att man kan ha ett skal ifrån Hold It i en färgstark färg som gult. Det blir så jäkla snyggt till helt svart och enfärgat för den delen. Alltså det är riktigt, riktigt snyggt. Så tips, gå ner, länken i min bio, vad heter det? Länken. Så gå ner, länken i beskrivningen, köp skal. Men nu ska jag snart sätta mig i bilen och så drar vi iväg. Okej, maten är klar. Så vi har en vanlig pizza med tomatsås, mozzarella, ananas. Och sen så har vi en löjromspizza. Det är crème fraîche, rödlök. Vad är med gräslök? Gräslök. Parmesan. Parmesan, jättegott ju. Osh. Osh. Osh, osh, osh. Okej, nu ska vi testa löjromspizzan. Pizza! Pizza vegan! Pizza! Springer jag vegan, du kommer fram en dag med cyklar. Ni som springer jag, ja. Nu ska vi visa hur man gör sangria. Tutorial? This is a tutorial. Nej, då har vi då förstört marmorbrickan. Okej, här har vi den här karaffen. Sen tar vi fruktsoda. Fruktsoda, yes. Sen äppelkoncentrat. Nej, Anna. Nej, Anna, det tål inte vätska. Anna. Den här marmorbrickan tål alltså inte vätska eller någonting och Anna häller ut allting. Okej, men det är lugnt, det är lugnt, det är lugnt. Apelsinkoncentrat. Det ser jättebra ut. Och sen lite mer sån här. Lite mer sån, vad är det då? Fruktsoda. Okej. Där! Det ser jättebra ut. Oj! Nej men, hallå? Hallå? Hej, vi skulle jättevilja... Bartender, okej. Det är is också! Tack så jättemycket! Hoppas det smakar. Skål. Tack du. Du där. Då får man smaka. Wait. Va? Du, va? Jag har tagit händerna. Okej. Lite, oj, nej men Anna. Yes. Ja. Wow! Okej. 1 till 10. 1 till 10. Rent av en 10. Solklar 10. Och jag tror att mina hår har gått. Sluta. Tusse måste vinna. Kom igen Tusse. Kolla vad gulliga det är. Jag älskar Tusse. Oj. 96. Nej jag trodde att han är bra. Kolla. Nej. Han var liksom hela idol och vinner nu fucking Jörn Mischa, alltså Melodifestivalen. Tänk att han är 06. Nej. Tänk att han är 02. Fattar du? Alltså han är ett år äldre än oss. Vad gör vi med våra liv? Nej. Spel igen en YouTube-video. A million voices. Kör vi en dag i mitt liv igen. Oh my god. Här är Anna Mohammed. Hej. Får jag ge en puss med på kinden? Får jag ge en puss med på kinden? Så har vi lilla det här är Elias gulligaste hund. Gulligaste hund. Lät som att han är 15 stycken. Kolla på henne. Jätte.
så att jag... Ska vi köra lite så här tricks? Är de med på YouTube? Ja, kan du tricks? Vi kör tricks. Det här är coolt. Det är YouTube. Jag var söt, ja. Och hon bara, gör aldrig så här mot mig igen.